in Upplands Väsby, and all these people you can see here is going to get started today. Not my wife and Helena, but the other people, they're going to get started today, so it's going to be amazing. We're going to see what God is going to do today. What do you think about it? Okay, to be continued. So go this block here now. We ska bara be för din rygg här nu. Ja, okej. Bara tacka dig för läkedomen, jag tror att du är läkedomen. Tacka dig för att du kommer till smärtan ut. Amen. Känna fram bara. Lyft igen igen. Bra va? Ja. Visst är det bra? Ja, det var jättebra. Ja, men jag ser på att det kommer att bli lättare. Prova gå utan kickarna. Det kan vara mina män, men... Kom, får gå hitåt. Ja, du känner smärta just nu. Ja. Camilla ska bara be för dig. Och så ska vi se. Här. I Jesu namn. Blir det någon skillnad? Vad händer? Ja, precis. Hur känns det? Ja. Ja. Är det helt bra eller? Ja. För ibland får man be ett par gånger som om inte. Vi gör det här. Vi tror på Gud. Jesus. Du vet att när han gick med på korsmålen, då botade han den. Men nu känner till det. Men han gör sig. Och han gjorde det nu. Du har ont i ryggen här. Ja. Ja, du har haft ont många år. Ja. Ja, och nu ska vi bara be en kort bön här nu. Och befall smärtan i svanken här bara att gå. Ja, Jesus namn, smärtan försvinner nu. Så. Känn efter igen bara. Är det bättre? Fan, vad konstigt. Visst är det skumt? Blir det bättre? Alltså... Ser du värmen eller någon? Ja. Ja. Den värmen är högre upp. Ja. Ja. Lägg handen på svanken också, ben gång bara. Nu ska vi se. Gud, jag blir rädd. Ja, men vi ska se. Ja, säg bara och säg Gud fullborda det du har påbörjat. Så prova att röra igen bara en gång. Nej, men jag blir alldeles så här jättevarm. Ja, ja men det ingår i priset. Det ingår i priset. Ja. Nej, men jag blir jättevarm och känner. Ja, men det ofta kommer som hetta över kroppen. Ja. Så, men det känns det bra. Ja, ja. Det känns bra. Ja. Det är menstruationsverk. Så be för den. Om det har blivit bättre. Fy fan, det ska jag göra. Upplevde du någonting? Ja, jag känner inte mycket. Nej. Alltså, jag känner inte mycket smärta eller? Nej. Försvann den? Ja, då försvann den. Jag känner ju inte någonting. Jag känner ingen mensvärk i alla fall. Är det märkligt? Ja. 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 Är det helt borta? Ja. Ja. Fantastiskt. Du hade en piercing här. Ja. Gör ont där på i näsan? Bara när rör den. Ja, men lägg handen på näsan på sidan om bara och så bara befall smärtan att gå i Jesu namn. Det är Jesus som har botat. Smärta försvinner. Vi tror det verkligen. Jesu namn. Ja. Det han vill göra. Bra näsan, käften. Och vi vill visa den till mannen här, att det är Jesus som gör det. Hur känner du? Vi är kristna och vi gör det här. Men ser du blir röd på kinden också? Det här är ju sjukt! Visst är det märkligt? Det blir helt. Visst är det märkligt? Ja. Vad säger du då? Det är speciellt va? Ja, det är så härligt. Du mår bra? Ja. Du mår bra? Ja. Fantastiskt. Och du har inte ont i piercingen mer? Nej. Det här är underbart. Jag träffade dig på gatan och sa att du har ont i nacken då. Jajamän. Så nu ska du bara be en kort bön här nu. Lägg handen på och be att smärtan ska gå i Jesu namn. Ja, säger vi för Jesu namn, den smärtan försvinner. Jesu namn, den smärtan försvinner. Amen. Så, rör på nacken. Är det bättre? Det här är nog det sjukaste jag gör. Visst förstår du, eller hur? Ja. Du ser, det funkar. Visst är det coolt? Det här är sjukt. Ja, nej men det, vi skojar inte med det. Alltså vet jag... Det är så. Ja. Ja, precis. Man bara lägger handen på kort och så bara visst är det kul? Ja, det är det här är ju, vi gör det här för att vi är ju troende va?
Men jag kommer fram till och sagt att Jesus älskar dig eller någonting, så du kanske bara ser bättre med bra. Men det här är ju ett tecken som visar att det finns någonting mer än det vi ser, va? Ja, det är fan sjukt. Visst är det häftigt? Ja. Men du mår bra nu? Ja, jag mår ja. Ja, fantastiskt. Jag stänger av. Får vi använda det här i YouTube? Ja, nu är på Upplands Väsby centrum och du har ont i revbenet. Ja. Så nu ska du bara be en kort bön här. Lägg handen på revbenet bara och bara befall smärtan att gå i Jesu namn. Befall smärtan försvinner helt från er revbenet just nu. Amen. Känn efter. Rör dig lite grann och känn efter. Det är bättre. Är det bättre? Är det helt borta? Han ska, ja. Ja, ja, jag vet. Jo, men det är... Ja, visst är det sjukt? Ja. Vi hittar inte på det alltså. Du har ingenting? Nej, okej. Okay. Då kan vi använda det här i den här filmen. Ja, okej. Okay. Hej, vi är här nu och vi frågar om du hade ont någonstans. Du sa att du hade ont någonstans. Vart har du ont? Här. Ja. Så, bara Sanna, lägg handen på kort och bara be en kort bön. Så bara rör lite grann och känn efter. Fan vad kort. Nej, för läskigt. Det var... Vad känner du? Jag känner ingenting. Nej, precis. Alltså, jag känner lite. Va? Är det något tryck eller något? Nej, det trycker inte. Nej. Ibland kommer det som värme också. Värme eller kyl eller... Ja. Fan vad läskigt. Ja. Oh, okay. Ja, visst är det häftigt? Är det bra nu? Ja, alltså jag känner... Ja. Visst är det märkligt? Fan vad ja, men det är Gud som är... Alltså Jesus älskar dig. Det är för Jesus älskar dig. Han, vi ber ju Jesu namn. Ja. Är det okej om vi använder den här videon? Absolut. Ja. Hej då! Du har ont här eller? Vart har du ont någonstans? Ja. Där. Jag har diskbråck i trä här. Ja. Och ont finns från här. Ja. Till här. Ja. Hela tiden. Okej, okay. Men vill du be nu för, till henne så hon blir frisk? Ja. I Jesu namn befaller jag all smärta gå från din rygg, din ländrygg. Amen. Känn efter. Jag har också skjult och lilla ägget. Det är lite tynt. Va? Ja. Det kändes tungt när han bad, ja. Ja, lite ögonen. Groggy, lite groggy. Hur känns det nu? Ja, ni har kanske det är styrka. Ja. Relax, ja. Finns det någonting du inte kunde göra innan som du kan försöka göra nu? Ja, ni har märkt sig. Jag kommer märka det. Jag vet inte om det är så axeln. Och kanske har skadab. Kanske har skadab. Som bedövat. Ja, det känns som bedövat nu. Ja. Vet du, det är Guds... Jag kan inte mycket svenska, men jag känner samma något. Ja. Lite små gå. Ja. Det är Guds kraft. Det är Guds kraft som håller på att jobba med dig just nu. Ja, och det har börjat. Ja, och det har börjat nu. Och du kommer märka att det blir helt bra. Vad då? Ja. Hej, vi träffade dig här nu och du har ont i din handled. Och nu ska du bara be för henne en kort bön. Så lägg handen på och bara befall smärtan att gå i Jesu namn. Befaller all smärtan att gå i Jesu namn. Amen. Så, prova att röra handleden bara. Rör den. Visst är det bra? Ja. Härligt, det är Jesus. Ja, är det helt bra? Ja. Ibland får man be två gånger någonting, va? Men det är helt bra. Ja, ja, fantastiskt. Ja. Det var så roligt. Ja, visst var det häftigt? Ja. Blir du förvånad? Ja. So, now we've been out in Upplands Väsby and pray for sick and kickstart. A lot of people here. So we're just going to ask them, did you pray for somebody? Yes. So, you see many people get healed? I saw people get healed. Yeah. Fantastic. Yeah, yeah. Wonderful. And you, Roscoe? Yeah, 4 or 5 people got healed. So it was really wonderful. Yeah? Wonderful. Do you pray for somebody? Yes, we do. Yeah. It's really cool. Yeah. Mm. Beautiful. Yeah. So I think. But give you an example, maybe. Yeah. Can you give me an example, somebody? Yeah. Ja. En tjej hade haft 16 år ryggont och hon blev totalt helad. Sen en kille hade jätteont i nacken och han blev så här bara. What? Mer. Ja. Ja. Och du? Vi hade tre tjejer som vi fick be för, två av dem, och en tjej hade ont i ryggen och första gången jag bad för henne så blev det varmt och vi fick be en gång till och efter det så var smärtan helt borta och var helt chockad. Ja. Det kom fram att hennes vän hade ont så ont och blev helad på en gång. Så. Ja, i tån ja. Mm. Mm. Yeah, we are mixing English and Swedish here. So, but this people are get seen. People, other people get healed. We pray for them today.
And we also share the gospel with a lot of people. So this is like a start. So we just can going to continue. So you want to continue this? Doing this? Sure. Yes. This is multiplication. Hey, Helena, you gave a lot of Bibles today. Yeah, a lot of New Testaments, and even two people they wanted to have the Bible. One girl, she got healed in her back, and then her friend she asked us to pray for her mother in the States. And then I gave a New Testament, and then they started to say, "No, I want it. You need more than me. I have just a children's Bible." So they were. It was funny. So we gave the other one later. Yeah, it's wonderful. Yes, but I just want to continue to encourage you that this is for all believers. If you go out and do this, if you want to get started, you can connect with us or with people here. And so, once you've done it, you know, you can follow somebody else. We can show you. This is discipling. Start doing it, and it's going to increase the multitudes of saved people in this country. So this is a good way to go out and preach the gospel. So God bless you, and to be continued. Yeah. Yes, I love. Ha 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 ha!